Hej, välkommen tillbaka. Det är jag som heter Nick Agria. I den här genomgången så går jag igenom potensfunktioner och exponentialfunktioner. Vad är skillnaden mellan dem? Några elever är mycket förvirrade med de två. Så, så häng med. Exponential funktioner, det är den som är lättast att komma ihåg kanske. y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x och c är det äh, gammalt där det brukar jag säga men äh, ursprungsvärde egentligen heter det. När x är noll då får man c och y är ett nytt värde efter x-tiden. Eh, a är förändringsfaktor om, och x är tiden. Eh, om ni kommer ihåg, i kapitel 1 så hade ni linjerfunktioner. Och det ser ut så här hela tiden. Kx plus m. Så om det är linjärt, om den, den ändrar eh, ändrar exakta mängd under tiden då använder man eh, linjärfunktioner. Och I början i kapitel 2 hade ni andregradess Det handlar om projektil, om, handlar om geometriska figurer, handlar om, eh, handlar om stoppsträckan och sådana eh, Reaktionssträckan och sådana. Då ser det ut så här hela tiden. Andra grad betyder att den högsta är två, högsta grad är två. Linjer betyder att den högsta grad är ett. Och den tredje och fjärde egentligen har vi om exponential funktioner. Funktioner och fjärde är det potensfunktioner eller de är nästan lika egentligen i bemärkelsen i den här kursen i alla fall. Så att om det är den här exponentialfunktionen jag gick igenom nu då, potensfunktioner ser så, så här. y är lika med c multiplicerat med x upphöjt till a. Ser ni bara skillnaden? Ja, skillnaden är bara exponenten egentligen. Eh, vilka frågor kommer ni att svara i exponentialfunktioner när ni ska fråga om till exempel tiden? Oftast använder man exponential-funktionen. Eh, när man pratar om förändringsfaktor, fråga om förändringsfaktor, faktor, alltså x i, x i potensfunktion, då pratar man om eh, förändringsfaktor. då. A är konstant. Så om Tiden, det här är fortfarande tid. Om tiden är angiven i, i uppgiften så det betyder att ni ska använda potensfunktioner. Om förändringsfaktor är angiven i uppgiften och ni ska använda exponentialfunktioner. Kom ihåg att undergradsfunktion i tvåan kan vara också Potensfunktion, den ser ut så här y är lika med c multiplicerat med x upphöjt till 2 Det kan vara därför är det är en konstant. Det kan vara linjer också men vi, vi brukar inte säga ar är lika med 1 det blir ingen förändring då. Så, så linjer, ja, ah, jag kan inte men eh, andra gradsfunktion, tredje tredjegradsfunktion, uppåt, då heter de 'potensfunktioner'. Och jag skulle visa grafen då till båda. Ska vi se om jag kan hitta dem. Den här då är eh, exponentiell funktion, f av x är lika med c multiplicerat med a till x. Då. Som ni ser här nu, min c är ett, min a är ett. Då har vi ingen förändring. Så man kan säga här att a får inte vara 1. Eh, x kan vara 1, men inte a. Annars det, det finns det ingen förändring. Vi ska ändra a då, eh, vi ur 5 först, så där så att det blir lite. Om jag ska göra negativ, så ser ni att den sjunker. Nej, negativ, förlåt. Om jag ska göra A som är mindre än 1, då sjunker den. Jag ska titta också här. Den funkar inget mer. Det, det är bara A är mellan eller är större än 0 eller A är större än 0. Så ser ni att om är mindre än 1, så sjunker den. 1, det är ingen förändring. Större än 1, jag tror så den ökar där. och brantare och brantare naturligtvis. E, ja, vad händer med exponential, eller potensfunktionen då? Den har jag här nu. Som ni ser här nu, min A, jag ska, min A är 2 Så har jag, och jag har C som är negativ. Ja, men jag ska ändra med C som är 5 då, så att det är lättare att se på något sätt. Det går bra också med negativ. Därför. Titta vad som händer när A är 0. Jag skulle kolla. När A är 0. Nej. Så. Då är det ingen förändring, det, det blir C. Så fem är det. Ska vi kolla om jag hittar den där. Det. Eh, om A är uh, positiv, 1 till exempel. Jättesvårt att läxa. Men jag hoppas att ni ser att när... A är 1. <laughs> det gick ju, men det är mina, min hand som är... När A är 1 så har jag linjer förändring. Jag måste visa den. Så, det är linjer, förändring. Eh, när A är 2 och ser ni också att det beror på vilken är A, så ändrar Även den här, det kan vara så. Det kan vara så. Och det kan vara så. Eh, och Det, det beror på vad det är det, så det den handlar om det. Men kom ihåg, vad det har hänt Okej. Okay. Kom ihåg att A är konstant, X letar ni efter när det pratar man om potensfunktion. Och Det beror på frågorna då. Får vi kolla om vi kan hitta den som vi har sagt. Eh, här är några exempel då. Värdet på ett hus har fördubblats under en 20-årsperiod beräknad den årliga procentuella ökningen om den antas ha varit lika stor varje år. Ska, jag ska göra den här i nästa Video yog truyg hinarinte inta Do.